Ja, välkommen till Mark Hirsters julkök. Idag ska vi göra en riktigt smarrig rätt så det är som lite julinspiration just på julafton, va? Så att, ja, julen gick ju inte under, va, som vissa andra säger, va, utan vi lever det, va? Ja. Det är så här, va, att idag ska vi servera en riktigt himmelgod lagad härlig sån här potatisgratäng, va? Ihop med en underbar rostbiff, höll jag på att säga, men lövbiff. Inte att förglömma lätt stekning och välkryddat med mycket vitlök. Ingredienserna i den här gratängen är ganska enkla men väldigt goda. Bottengrejerna, så att säga grunden i hela gratängen är ju såklart potatis. Ja, King Edward, bästa sorten. Lite fast men ändå mjölig. Kan även ta några streck, spelar inte så stor roll, va? Skiva ner den. Ja, lite grann beroende på hur stor det ska vara. Det här är 6 portioner ungefär. Så att det går en cirka 20 blotsar. Så klarar dig. Dra i dem, skiva dem ganska tunt, va? In i pannan och så drar du på lite grädde. I den här har jag fyllt på så att säga 9 deciliter. Vilket gör att det blir riktigt gott kremigt så du känner att det rinner riktigt saftigt det blir, va? Hacka lite lök. Såklart man tar ett par lökar, va? Ganska fint. Och vitlöken. Det är ju liksom hela smakupplevelsen, själva euforian, va? Så att där slänger du på en 8-9 klyftor brukar jag ta. Du kan ta hela löken om du skulle känna för det, va? Det gör man som man vill. Svartpeppar. Jag säger det, den är jävligt fin. Det är alltså black pepper med lite blandning från en annan grej jag har här, va? Det är i köket, jag ska inte visa det nu för det kan vi rädda, va? Men det är, kan man säga, en fyrpepparkrydda. Väldigt god. Till det serverar vi som sagt var då lövbiffen och lite tomat och en fetaostsallad. Och sen såklart får man ha ett så kallat 74-312 vin rött då. En så kallad ashish! Väldigt god, smakar lite grann mörkt, saftigt plommon, körsbär, lite basilikasmak. Touch utav anis i maten, va? Ja, så att nu fortsätter jag här och kör på med osten. Det är en kribile, cheddar, lite starkare, 12 månaders, va? Riktigt fin. Jag tycker det ska vara riktigt mycket ost, va? Som toppar liksom själva. Ja, du vet, va? Det blir skillnad, vet du. Fy fan vad det är. Och nu drar jag på ordentligt här, ska vi se, va? Så jag kör i ordentligt här och tar i, vet du. Man får ha någon Arnold, va? För att få detta till att bli bra med. Skåka lite grann så, va? Känner man här. Åh gud vad det doftar gott, vet du. Cheddar, vet du. Lite lätt så här. Kolla det, vet du. Bara riktigt bara öser över, va? Så du får den här riktiga krämiga, goa. Ja, det här är livet, alltså gubbar och tanter och damer och herrar och allt vad det heter, va? Mörka och ljusa och pepparkakor och inte pepparkakor, det spelar ingen roll. Utan här är det jul i vårt hus. Jul i stugan. Ja, jag var inte rädda för det. Jag har vänner från alla länder. Så att det är inte så. Nej. Vi får ta lite grann till som du ser att det är rätt mycket ost på redan, va? Men det är som man säger, vet du, även med pizzabagaren, va? Lite extra ost, vet du, det piffar upp, va? Vi drar på lite grann till lite på toppen här, va? Nu, oj, nu känner man. Nu vet du, nu börjar det bli jul här, va? Riktigt ordentligt. Vet du vad? Vi tar lite grann till. Lite till tar vi, lite mer cheddarost där, va? Du får en riktigt krämiga, goda, härliga. Så gott men det blandas med grädde, va? Nu är nog att man tar gärna den här lite fetare, va? Ta inte sån här matlagningsgrädde, sån här skit, va? Utan håll nu till riktigt fet, 40% grädde, va? 38 eller 39, va? Men du vet så att ni håller på rätt grejer. Åla eller Coop eller Ica, det spelar ingen roll. Bara det är riktigt fet grädde, va? Nu känner jag. Nu känns det nu. Nu vibrerar det här. I ugnen. Nu ska det ringa så det. Oj, nu. Ska jag visa här, vet du. Det här är, det är fint, vet du. Nu ska det ringa här. Nu ska vi riktigt slänga in det här, vet du. Goa. Kör man varmluftsugnen som jag kör då, va? Jag får läxa över det, va? På 175-200 grader kan man köra också. Då brukar jag köra en 35 minuter ungefär för att känna lite grann, men det blir lite krispigt på ytan. Du får lite en härlig god färg, va? Då känner man, nu är det lagom att avnjuta, va?
Så att jag återkommer om en liten stund här. Jag ska nu på och bränna på lövbiffen. Det är så gott, va? Så välkomna, avnjut denna härliga julmåltid här hos Max Teostos. Så syns vi.